kanske hellre kött än i trön. Vi har börjat. Lycka till ni där hemma. Galopp första biten var det för nummer 8 Fingat som nät som försvinner. Alf Klon, precis som du trodde Erik, tar hand om ledningen direkt från start. Du pratade om ett helt stängt huvud och du får förtala kanske vad det är för någonting. Ja, han har skygglappar på sig för att vara lite mer aggressiv och koncentrerad och det funkar verkligen. Han frontar enkelt. Storfavoriten här sträcker på nästan 8 av 10 kuponger till ledningen in i den första kurvan och ut ur den första kurvan. Han har med sig ryggen nummer 4 Jack the Knife med grön kusk. Det är Bergsåkers champion, en av Sveriges definitivt skickligaste yrkesmän inom det här gebitet. Åke Svanstedt som är precis hemkommen efter en veckas semester på Kanarieöarna. Han har börjat första 500 meterna mycket snabbt. Jag har runt 1.13 och en halv på ledande 2 Alpplom som nu har sällskap av urstarke Milano som gör Markotti och sen fram till ledaren. Och nu lär det bli körning där fram. Ja, man måste ju köra i tid på Alpplom så han inte får bestämma för mycket. Men han trivs väldigt bra i den här positionen med Milano så att det ser spännande ut inför sista varvet. Ryggen på ledarparet alltså. Åke Svanstedt med 4 Jack the Knife. Det är en av de lite mindre på. Den med 6 Smokey Bar som sitter som andra rest i andra spår. Där bakom vitkust Jim Frick som kör nummer 3 Els Lille John. Intressant mellantid kommer nu när min klocka för första varvet visar på prick 18. Det ger oss möjlighet att prata lite grann om banunderlaget. Erik, vad handlar det om? Ja, det är ganska fin bana idag. Banan är rejält uppsatt. Det kan bli lite klätt, men jag gick på banan tidigare och det känns som att det är tillräckligt kallt för att den ska hålla sig riktigt fin. Okej, det blåser en isande motvind. Det är riktigt oväder uppe i fjällen. Det vet vi, det möter man just nu när man har 700 meter kvar och glider ut på den sista långsidan. 2 Alf Klom, storfavoriten i ledning med 12 Milano, utvändigt ryggledaren 4 Jack the Knife. Där är också 6 Smokey Bars. Kommer attacken från 3 Els Lille John. Skjut enifrån, instängd som 3 på innerspår. Så körs det bakifrån igen. Det återkommande 8 Fingal som ett som försöker längre ut också nummer 11 Heaven Hills. Hur tycker du storfavoriten 2 Alf Klom ser ut? Han ser bra ut nu här. Rotberg fick ju dämpa andra i 500. Gick klart över 20 och det var positivt för Alpplom. 17, första femhörningen på sista varvet och just nu ser han ut att sitta med ton i handen. Robert Berg, Jorma Conti har definitivt inte gett upp utan på ledaren 3 Els Lille John går bra i tredje spår. Så har också Bosse Eklund sökt sig ut till banan med norskan nummer 9 Isa Räks. Upploppsklockan ringer, här kommer de i V75 avdelningen. Alpplom stod favoriten där framme. Els Lille John ställer en fråga ut i banan. Mellan hästar 12 Milano. Fortfarande Alpplom. Mellan hästar 12 Milano och kämpar på. 3 Els Lille John har väl kopplat greppet och vinner den första avdelningen. Och vi har ett korsdrag av mindre format i alla fall. När Jim Frick skräder till. Han också ser hur det går för 4 Smarten Åsten. Nylander tycker jag vänder smart, Erik. Ja, han vände lugnt och fint och fick i alla fall iväg Smarten Åsten. Galopp första biten var det för 11 Alandias Einstein som tappar mycket och så galopperar jättefavoriten 7 Nuclear Boy utan anledning, ej överforcerad, tappar 20-30 meter men framförallt tycker jag Erik position. Ja verkligen, han får backa sig sist här nu och det blir besvärligt för honom. I ledningen ett Lindis Phantom med Jens Eriksson i ledningen. Nuclear Boy kommer att försöka avancera i tredje spår. Måste hitta en position där framme. Allt medan också nummer 6 Second Pay galopperar. Så galopperar han igen. Vad är det som händer? Ja, han är inte riktigt i full kondition idag och det stämmer inte för honom helt enkelt. Har börjat första 500 meterna långsamt. Min klocka visar på underkant 1.20, 19.5 kanske. 1500 meter från mål då. Nummer 1 Lindis Phantom i ledningen med 2 Aces Coco Bello i ryggen. En Frick Vinkusk sitter som första häst i andra spår med 3 Force Lavec. Fin 4-åring som kan vara en för större uppgifter bakom. Nummer 3 Force Lavec. Där sitter Chris Nylander med 4 smarta nåsta. Börjar bra för Nylander. Ja, han fick iväg och felflytt och det var det första delmålet. Nu har han fått ett fin resa ändå på utvändet och kan vänta i princip hur länge han vill. Ska vi inte helt ta bort heller Nuclear Boy som trots allt är med uppe men allt var svårt. Varvet då man passerar 1000 meter där och klockan stannar på mycket långsamma 1.21 i underkant kanske. Ja, det här långsamma tempot gör att det i princip är omöjligt för favoriten Nuclear Boy när han sitter i femte par utvändet. Det blir i alla fall mycket svårt. Ut på sista rundan och vi är på väg hem. Nummer 1 Lindis Phantom i ledningen. Jens Eriksson sitter där. Den unge Jens Eriksson som tog ut sin licens så sent som den 1 januari. Han är född till det här yrket. Fick Stig och Johansson stipendiet förra
året. Han har jobbat ett antal år hos Olle Goop. Tänk vilken succé för Jens Eriksson om han fick vinna det här V75-loppet. Han är nu utsatt för häftigt tryck från nummer 3 Forrest Laveck. Med i ryggen, bra med där smyger 2 Aces Cocobello. 4 Smarten Osman, rest i andra spår. Ut i spår, spåret försöker också 10 Komet Hextable. Men just nu lite fördel ledaren eller ryggledaren. Vad tycker du, Erik? I och med att första varvet gick så pass långsamt så skulle jag vilja säga fördel Lindis Fenton. 4 Smarten Ostier upp som andra rest i andra spår. Rör och vit kusk. Jan Norberg smyger upp, smyger ut nummer 2 Aces Cocobello. Kommer att få fritt läge och så rumplar han till när han precis ska accelerera. Uppbrottsklockan har ringt. Lindis Fenton nummer 1 är slagen. 3 Folsla väktar över. Mitt i banan 2 Aces Cocobello som avslutar vast. Gummark 1,5 mil sydväst av Skellefteå. 200 invånare. Vinner V75. Nytt kors. Dag i kuponghögen, Aces Cocobello, Jan Norberg. Som galopperar, snabbast första biten, inte oväntat. Ett Crix Hurricane som gör Jörgen Westholm placerad i ledningen. Har med sig ryggen där 2 Camron som körs det försiktigt på flera händer. Bland annat är det Robert Berg som slungar ner 6 LAV efter startgaloppen som 3 på innerspår. Kvar som första häst i andra spår istället 7 Castor Café som har med sig ryggen som andra häst i andra spår. Alltså nummer 3 Gate Open. Det är bakom då också nummer 4 Storstadsbusen som är dagens största favorit. Direkt attack då från Alf Jonsson som sänder iväg stark Emil Ali. Här är inte någon anledning att spara på krutet. Man har kört långsamt första bit. Vet du vad man har kört första halvet, Erik? 1,18,5. Ja, Alf Jonssons chans är ju såklart att gå fram och skärpa tempot. Milali är inte speciellt speedig men stark som en björn. 1900 meter kvar av detta långa lopp. Ett Crix Hurricane ledningen nu med 5 mil Alisnet utvändigt. Och så blir det ett helt annat tryck på tillställningen. Hur tror du Jörgen Westholm gör om han utsätts för det här mördande trycket? Det ser ut som man nästan väljer att släppa här och det tror jag är ganska förnuftigt. Det blir kämpigt för båda hästarna om man väljer att svara. Och nu tror inte jag att Alf Jonsson kommer att lämna någonting åt slumpen. Utan nu när det är prick 1600 meter kvar av loppet så är det full körning som gäller. Man har öppnat första varvet 1,18. Johan. Jimmy Milali och Alf Jonsson i ledningen med 1500 meter kvar till mål. Hade du drömt om den här utvecklingen? Nej, det trodde jag inte. Jag trodde att det hade blivit dödens. Vad säger du nu om förutsättningarna att vinna loppet? Ja, de ser väl hyggliga ut. De får väl hålla ångan uppe där framme. Hyggliga ut? De är väldigt låga Jonssonska familjen här. Jag tycker det, Johan, faktiskt. Förutsättningarna är i alla fall toppen. Han har fått ledningen där framme efter ett inledningsvarv som gick alltså på underkant 1,18. Då växlades också positionerna så att storfavoriten 4 Storstadsbusen klev fram i banan som första häst i andra spår. Bjöd 7 Castor Café på en rygg och ett Crix Hurricane. Har problem att hänga med i ryggen på hårdragande 5 Milali. Jag har en klocka igång för Milali som man stänger av där och den visar på 16,500 meter mitt i loppet. Vad säger du om det, Erik? Ja, nu kör han vad han kan. Alf Jonsson i ledningen. När hans chans är att dra fältet sönder och samman och han har en lucka ner nu till Crix Hurricane och Storstadsbussen får kämpa i dödens. Ja, verkligen. Vilket jubel det skulle bli här på Bergsåker och populära hemma ekipaget 5 Milali skulle fixa det normalt sett alltså en häst i silverdivisionen. 4 Storstadsbussen kliver fram i handlingen. Spänner ögonen i Milali som nu bara har 500 meter kvar. Det är 5 Milali, 4 Storstadsbusen. Jag ser ärligt talat inte mycket annat. Johan, är det bättre tongångar nu hos Jimmy? 500 meter kvar nu, Jimmy. Då har du ett litet leende på läpparna. Ja, precis. Det är ganska bra ut för en bra placering där, tycker jag. Kan han fortfarande vinna? Ja, han kan vinna. Så ska det låta. Så ska det låta. Mungiporna upp nu på både Alf Jonsson säkert, på Jimmy och på hela Bergsåker som tar emot Milali, 11 år gammal, på väg mot 150 000 kronor och första priset här. Alf Jonsson tittar sig ut, är lite bekymrad. Ett Crix Hurricane har klivit ut i banan, men då lämnar Milali konkurrenterna. Storstadsbusen är slagen, långt ut i banan försöker ytterligare resten, men saken är klar. Jubel på Bergsåker. Socker för Milali, silverhästen som krossar konkurrenterna. Vilken höjdare! Vad säger Jimmy nu, Johan? Ja, har han varit. Nu snabbare så Lindis Mirabella som är flygare sin i den första kurvan. Och snuvar väl favoriten trångt, Erik? Ja, det är det. Men Ralf Karlsson körde schysst där och Jim Frick han precis för dit tåspetsarna. Ja, nästan körde makalöst iskallt Frick den när han stack fram fötterna på nummer 4 Vea som tog ledningen medan Ralf Karlsson smart placerar 7 Lindis Mirabella i ryggen på ledaren. Fram som först häst i andra spår istället nummer 11 Las Vegas Triss som bjöd då
Nummer 5 Linnea Rigby på en skön rygg. Fem tempot 500 meter passeras på prick i en 14. Ja, det är ju lite halvhårt tempo, men jag tycker ändå att Jim Frick får bestämma ganska rejält här. Och andra 500 kommer att gå klart långsammare. Tassar på lätta fötter denna Via som nu här idag gör sin 20:e start i karriären. Jagar sin 10:e seger, en härlig häst som senast vid segern på Solvalla. Den här gången när Linnea Rigby satt instängd gick bakifrån och alltså fick attackera bakifrån och då på något sätt agerade bättre tyckte jag Erik än i ledningen där de var, kan vara lite vankelmodig. Ja, det stämmer. Jag satt bakom henne senast och Jim Frick var satt väldigt, väldigt nöjd i sista svängen och avgjorde i princip ett nafs. Nu har han fått bestämma så pass mycket andra 500 som jag sa så att då blir det ju enklare. Man fick öppna första varvet efter 1.19,5 Jim Frick. Nu är det rena promenaden där framme med Via i ledningen med nummer 11 Las Vegas Triss utanpå ledaren med 7 Lindis Mirabella i ryggen på ledaren och med den speediga nummer 5 Linnea Rigby. Perfekt placerad som andra häst i andra spår. När skulle du attackera om du satt Jocke Svanstedts kläder bakom 5 Linnea Rigby? Ja, han kan inte vänta för länge heller och låta Jim Frick bestämma utan han ska nog ge sig iväg ganska snart. Ungefär som man hörde vad du sa lyfter han ut Linnea Rigby på den bortre långsidan. Det är en isande kall vind som möter dem där borta. Han kör inte riktigt på hästen utan sitter mest och bevakar. Nej, det är 700 meter kvar och trycka gasen i botten nu kan vara förödande. Han kör väl utan att köra max på henne. Ryggen på nummer 5 Linnea Rigby tassar också. Nummer 3 Bonnie Vox, de är inne i den sista kurvan nu. 4 Via där framme i ledningen med 11 Las Vegas Triss utanpå ledaren. 5 Linnea Rigby fortfarande har de inte lagt in överväxeln Svanstedt bakom 3 Bonnie Vox. Nej, det handlar om de två hästarna vi pekade på, nummer 4 Via och 5 Linnea Rigby. Och nu kör Svanstedt för full. Ja, han tryckte gasen i botten nu och Jim Frick ser inte ut att ha något riktigt svar. Det kommer bli tufft väl sista 50. Linnea Rigby har kopplat huvud, hans övertag på 4 Via som inte har gett upp invändigt. Det är tuff strid mot mål. 4 Via invändigt. 5 Linnea Rigby. Jag håller väl på att lägga ner rörelsen. 5 eller 4? 5 Linnea Rigby får nosen före Via. Men vilken härlig kamp. Vilken strid vi fick. Kupong betydligt mindre än vår 10:e kupong. Jag börjar 3 Trollfager börjar överraska nog med att galoppera här ute i banan. Kommer störtande 7 Egil Tabak. Invändigt 1 Lauvin som är lite specialist där i en frick på den här hästen. Och så snuvar i alla fall 7 Egil Tabak. 1 Lauvin på ledningen in i den första kurvan. Som 3 nummer 2 7 var. Jag tycker att Åke Svanstedt Grönkusk har kommit bra iväg med nummer 4 Bestien som har fått en position vid sargen. Han kikar över högeraxeln där Svanstedt undrar väl om han ska kliva ut i banan. Storfavorit är 9 Hegerapp har börjat från 20 meters tillägg och inte ens i bild. Någonstans i högerkanten när Jim Frick kliver ut i banan och ställer på för fullt med ett Lauvin och vill överta från 7 Egil Tabak. Det är full körning här nu där Staffan Falk försöker ta emot Lauvin. Man kommer till 500 meter där och klockan stannar på ja, jag har en 27,5 eller någonting sånt där. Johan? Bestvin just nu på 4:e plats, Anders. Det är väl en ganska gynnsam inledning och rätt så tuff tempo också. Ja, det ser hemskt bra ut just nu i alla fall. Tror du att möjligheten att vinna har ökat? Ja, nu får ni gå fram med dödens då, men Tommy Persson och får hoppas att han avlöser att han får ryggledaren då. Mer optimistiska tongångar just nu. Ja, det måste jag säga. Ja, Persson, det är Jan-Olof Persson, mannen bakom Järvsefax, ni vet, som sänder fram startgaloperande 3 Trollfager till positionen utvändigt om ledarna. De fick då 4 Bestien, perfekta andra par utvändigt när man är på väg upp mot första varvet. Erik, du är inte uppfödd med kallblod, men du har kört en hel del bra hästar, till exempel. Ja, jag har bland annat fått köra Werner och Valiano och lopp och det är ju underbara individer de här kallbunden, i alla fall på den här nivån. Är det svårkört? Ja, de på den här nivån är väl kanske inte så kämpiga men helt klart att det är skillnad på varmblod och kallblod. En 27,5 första varvet drog nummer 1 Lauvin där fram. Han leder alltså med 3 Trollfager utvändigt i ryggen på ledaren 7 Egil Tabak, 4 Bestvin, den arge. Eller den snälla, den gode, den onde eller den ful. Jag vet inte vad man ska säga när man såg Anders där nere. Har lite svårt att hänga med nu när man är på väg ut på den sista långsidan. Mindre än 700 meter kvar. Vi kan väl vända oss till Johan en gång till då. Vad tycker ni där borta? Ja, Bessin har lite bekymmer att följa min rygg på Trollfager. Är det ett orosmål? Ja, det är det ju alltid. Men det ser ut som att sitta i rygg på Persson och gärna. Det ser ut att inte ha kört allt för mycket heller än. Just nu på 3:e, 4:e plats någonting. Hur långt säkert dina förhoppningar just nu med 500 meter kvar till mål? Ja, det är fortfarande. Jag hoppas att han får pengar. Hanske. Och Hegerapp, storfavoriten i högerkanten på bilden. Han har ju kilometer fram till de andra. Han är borta, Erik, va? Ja, det ser väldigt kämpigt ut. Nu får Berg ut i 4:e spår. Visserligen har han bra fart, men alla långt fram.
Ett Lauvin där framme när Hegerapp ställer på för fullt och speedar långt ut i banan. På gång också utan på ledaren. Tre Trollfager som nu just nu har, eller har han lite grepp? Jag vet inte. Åtta Nordgubben också på väg i tredje spår. Längre bak, nio Hegerapp. Det är ett Lauvin där framme. Nordgubben kliver in i bilden och ställer en allvarlig fråga. Nordgubben eller Lauvin? Visst är det så att Kenneth Karlsson har kopplat lite grepp här och kommer att avgöra det här loppet. Vi har en två tredjedelar vecka av dem som har kvar. Nordgubben avgör. Det här är en häst med riktigt löphuvud. Och Bestvin då? Ah, näst sist i mål. Det gick inget bra i den sista biten. Jim Frick vinner. Du var ju slagen när ni svängde in på. Ja, det blev väl lite svårt för honom. Han har visserligen toppform, men han såg lite knölig ut i värmningen och dessutom får han ett tufft lopp. 1.16,1 första 500 meterna på ledande två Pontus Crown. Bodenhästen som leder ut på den sista rundan. 900 meter återstår. Två Pontus Crown, 60 form på Evo, utvändigt i ryggen på ledaren. Ett Son of Spirit som andra häst i andra spår. Fyra Big Jack som trea på innerspår. Åtta Grand Demil som utvändigt om sig har jackpot-testen nummer 9 Idol Spender. Mycket talar väl för ledaren Pontus Crown och Erik, va? Ja, verkligen. 16 första 500, ingenting som han ska ha problem med. Och dessutom så får han bestämma andra 500 en ganska måttligt. Och tempot första varvet, prick en 16,5 på ledaren, sjuårig vallak, den är Pontus Crown. Vad har hänt när han nu tar klivet in i eliten? Jag vet faktiskt inte, men helt klart att han har höjt sig ett par snäpp här de senaste månaderna. Han vann på 13,8 slutet på december, det är otroligt starka papper. 137 vinnare tjänar pengar och två Pontus Crown vinner ut i spåren. Kommer 12 Hickory Moon, det är färre på honom. 5 får 3,3 miljoner och 12 Hickory Moon vinner. Det är bakom 11 donator, 4 miljoner på honom. Här kommer de i den avslutande avdelningen. Två Pontus Crown sticker undan där framme. Jorma Conti har bekymmer, ber honom om en ansträngning. Det är lite sämre än väntat detta, men visst kommer Pontus Crown att vinna. Han glider undan, han var lite slö i början, men nu är det full fart på.